jag tycker det är en väldigt bra konvention. Jag tycker bra att det finns riktlinjer för länder att kunna basera sina lagar och andra delar av samhället på. Följande frågor är kopplade till artikel 12. Var det så lätt att bli hörda? Vilka metoder eller forum finns för barn att uttrycka sina åsikter? Hur är det effektiva? Okej, men då tänker jag först finns ju sociala medier. Det är liksom väldigt många barn som sitter där för att barn och ungdomar inte dela vad de tycker.
flyttningen.